Då har jag äran att välkomna dig hit till Finland, Erik. Sätt igång. Ja. Nej, men... Välkommen. Tack. Hur känns det? Det känns bra. Jag är väldigt, lite så här omtumlad, för jag gick upp 4:30. Ja. Det är lite tidigare än vanligt. Mm. Jag brukar gå och lägga mig 4:30, så att... Och gå upp 4:30 på eftermiddagen. Precis. Ja. Ja. Det var bara att fortsätta, liksom. Men det var skittrevligt att flyga hit. Och nu ser jag fram emot att göra så bra inspelningar som möjligt. Så ja, tack för det. Lycka till idag, Erik. Thanks, man. Du kommer behöva det. Nej, men det är bra. Du verkar vara vid god vigör, tycker jag. Och nu sitter vi här på mitt universitet och poddar faktiskt. Ja. Mm. Jag har med en frukost också. Vi får fråga... Vi får se om det blir någon bra ljud här. Ja. Jag vet man aldrig när man byter lokal. Nej, precis. Jag vill även passa på att tacka er som har swishat. Och här uppmärksammar vi tre personer, framförallt då Mattias i Kungsbacka som har dunkat in en tusenlapp. Tack, Mattias. Stort tack. Uppskattas otroligt mycket. Ja, verkligen. Det är ovärderligt. Ovärderligt är det, och det hjälper oss att podda mer och oftare. Mm. Det är samma sak visserligen. Vi ska även tacka Poldan. Som han bad Poldan? Han bad att få bli kallad Poldan. Okej, okay. Tack Poldan. Misstänker att hans smeknamn. 500 spänn. Thanks, så man. Stort tack till dig, Poldan. Uppskattas. Och familjen Utter. Okej. Okay. 500 spänn. Du känner väl Tobias? Härliga tider. Du känner väl Tobbe? Absolut, absolut. Och jag kan tänka mig att Julia har varit med på ett hörn också. Strandman. Tack, Julia. De har precis gift sig också. Ja. Så att vi gratulerar dem till bröllopet. Och om jag minns rätt så skulle de befinna sig på bröllopsresa just nu. Så de kanske ligger på bröllopsresa någonstans i... Karibien. Värmland. Han är från Värmland. Det är väl Sunne. Mm. Torsby. Det är väl underbart att vi sjunger en liten lovsång till kärleken, håller jag på att säga. Men även om jag inte tänker stämma upp nu. Men grattis, grattis. Tack, stort tack och mina lyckönskningar. Vi swishar tillbaka 500. Ja, precis. Grattis. Ja. Så det gick plus minus noll. Mm. Nej, så tack allihopa. Och ni som vill fortsätta bidra till podden. Alla gåvor, stora som små, mottagits tacksamt. Över 500 spänn så blir man omnämnd. Swish till 0730430884, vilket även finns på sociala medier. Ja, vi ska prata om lite annat idag. Det har hänt ganska mycket sen sist faktiskt. Det är inte så länge sen, men det är nästan så att jag inte vet var vi ska börja. Det finns ganska många olika saker att ta upp. Men någonting som slog mig direkt är naturligtvis de terrordåd vi har haft. Föga förvånande får man väl säga. Mm. Lika tragiskt och lika fruktansvärt som alltid. Jag tänker framförallt då på Barcelona, men även då att Finland fick ett terrordåd här i Åbo. Om ändå i lite mindre omfattning än det väldigt stora terrordåd i Barcelona. Ett terrordåd i lite mindre omfattning, ja, i precis, Åbo. Precis. Det var ju tur. Ja, skönt. Ja. Nej, men det blir ju lite så att grodorna har kokat, att folk drar en lättnadens suck att det bara var några som dog. Ja. Det är också jävla sjukt att människor försöker att vänja sig vid och trubbas av och vill nästan trubbas av för att de ska kunna hantera problemet mentalt. Ja. Alltså, istället för att bli ledsen och upprörd så tänker du att nej, men det här är den nya värld vi har att hantera, de spänningar som finns i världen. Och så köper du det som ett fullbordat faktum att nu är det så här. Ja. Och det där tycker jag är jäkligt skrämmande, att människor går in i den där. Att man härdas helt enkelt. Alltså, problemet är att allting har ju varit på dekis och på väg mot dekis hela tiden. Så att folk har ju accepterat att levnadsstandarden ska sjunka med 2,7% varje år. Så, och då blir det så att, oj, nu blev det terror då. Det var ju betydligt mer än 2,7%. Men det är ju ändå inget nytt med en försämring. Alltså, nej. Folk har ju landat i att men det kommer ju gå åt helvete. Det är ju så här, det kommer att bli till slut i alla fall. Så att det inte, någon gång måste det ju börja med terror då. Det är så jävla lätt att människor... De som fortfarande är i förnekelsefasen landar i den här retoriken att vi har en trasig värld. Ja. Världen är trasig, det är sjukt. Jo, fast det hade ju inte behövt vara så här. Nej, exakt. Du hade inte behövt ha terrordåd i hela Europa. Nej. Och jag minns att vi satt ju i vår nyårskrönika i grodan och resonerade lite kring hur många terrordåd det kan tänkas bli här 2017. Mm. Och då blir det minimum fem kanske blir 15-20 större terrordåd i Europa. Ja. Och vi är väl på ganska god väg mot den högre siffran. Men jag tror att många människor, de hade
nu hoppats på att, ja, det var tråkigt att 2016 var ett terrorår. Men nu hoppas vi på ett bättre 2017. Men folk... finns verkligen ingenting som tyder på att 2017 skulle bli förskonat från terrordåd. Folk tycker att det är värre att engelsmännen eller britterna har lämnat Europeiska unionen än att någon kör ihjäl folk med en lastbil i Barcelona. Ja. Eller här i Charlottesville. Mm. Eller att Donald Trump blir president är också värre än att folk dör. Ja, men det absolut värsta det är när PK-människor ska lägga ihop de här sakerna. Ja. Ja, vi ser ju en instabil värld. Trump, president, Brexit, ökad terror i Europa. Ungefär som att de skulle vara sammankopplade med varandra. Mm. Att det är likartade problem att hantera. Ja. Trump och Brexit är motstånd mot terrorismen. De har ingenting med varandra att göra. De är framröstade för att bekämpa okontrollerad invandring och terrorism. Men du klumpar ihop det i någonting större som du menar då är allmänna problem att ta itu med. Jag tror att det är ett klassiskt exempel på någonting som är med i en scen i serien West Wing, som ju handlar om politik naturligtvis, där presidenten säger, jag tror att han säger post hoc ergo propter hoc. Och så är det ingen som kan översätta det trots att det bara står en massa jurister i rummet. Det tycker alla är lite kul. Och så förklarar han, men det betyder att en sak följer av en annan. En sak följer på en annan. Och det betyder att den första saken orsakade den andra saken. Mm. Och så säger han bara, det är logiskt. Och så säger han bara, ja men nu är det så här, det är logiskt men det är nästan aldrig sant. Alltså, för folk säger så här, bara, du har IS och så har du Donald Trump. Ja, det är så två sidor av samma mynt. Så här, nej, det är det liksom inte. Men något som är två sidor av samma mynt är ju IS och Hillary Clinton möjligen. Ja, exakt. Post hoc ergo prop. Du har Hillary Clinton som utrikesminister och sen så får du IS. Ja. Mm. Ja, men... Och sen kommer ju faktiskt Donald Trump som en reaktion på det. Så någonstans kan du få ihop det. Jo, men alltid, men det blir ju alltid sådär, ja, men det blir hur lång analys och teori som helst liksom. Det sitter ihop, allting är sammanlänkat. Ja, jo, på ett sätt och på ett sätt inte. Och helt meningslöst att analysera egentligen. Nu är det som det är och det kommer att vara så här. Ja, men så att, jag ska även nämna att det har även varit ett terrordåd i Tyskland motsvarande den magnitud som det var i Finland. Så att det blev ju bara en notis nu i tidningen, det terrordådet. Och även ett terrordåd i Ryssland. Så förhållandevis mindre terrordåd då. Men då räknar ju säkert en Pride-parad som ett terrordåd. Morbid humor. Ja, nej, men jag bara skojar för att lätta upp det lite. Men alltså, det är ju terrordåd överallt. Ja. Hela tiden. Och jag menar, hela Rinkeby är väl ett terrordåd. Du sa ju det innan, att alltså, skjutningar i Sverige är inte terrordåd längre. Bra att du tog upp det, för att jag slogs av den insikten att nu har det tydligen varit, jag kan knappt komma ihåg hur många det var, men jag tror att det var 8 eller 9 skjutningar i Sverige, varav 3 stycken med dödlig utgång, bara i fredags och lördags. Och då är det skjutningar, det är inte bara på något ställe i Rinkeby så, utan det är ju över hela Sverige, och även börjar komma ner i ganska mycket mindre orter. Det var någonstans Tranemo och liknande också. Så att du har skjutningar, många med dödlig utgång. Det har alltså dött fler personer i skjutningar i Sverige än vad som dog i det här terrordådet i Finland. Men ändå får ju de här skjutningarna i Sverige nästan ingen publicitet. Nu ska vi inte gå in på det enskilda fallet. Nu råkar det vara oturligt att det var så många skjutningar här. Men min poäng här är att de skjutningarna i Sverige är det nästan ingen som har tänkt på. Nej. Det är ingen som bryr sig om dem. För att det är så vardagsmat i Sverige ändå. Så att, att det dör 3 personer i skjutningar och skottskadas 6, 7, 8. Det är de skjutningar vi vet om. Det kan möjligen finnas ännu fler. Ja. Nej, det är standard, va? Det är som vår gemensamma före detta hyresvärd brukar säga. Det är, snart sitter det 2 IS-krigare i varje klass. Och ingen vet när det skedde. Liksom. Ja. Men alla vänjer sig. Och så tror man att, ja, men det är en optimistisk analys. Ja, med några tolkar och några psykologsamtal så reder nog det här ut sig. Liksom. Ja, precis. Jag såg den här nationella våldsbejakaren, vad säger jag, vad heter hon? Samordnare mot våldsbejakande extremism. Men jag tror att det där var en, så att säga, freudiansk felsägning, för att det är ju det det är här. Ja, hon har ju bara bejakat massa islamister och velat ge dem kaffe och kaka. Våldsbejakande. Det var faktiskt inte meningen, men det är den bild jag har av det, för att hon hade ju den här bilden att, ja, vi kommer behöva lösa det här. Och då får myndigheter samverka för att övertyga IS om att de har fel. Lite den här naiva svenska socialtantsinställningen att om vi bara är tillräckligt snälla så kommer de också bli snälla till slut. Och jag får bara säga att det där, det är det värsta jag vet. För det är som det här skitsnacket
Okej, det är inte skitsnack för det är sant, men det är bullshit om jag säger så då. Det är ett annat ord för skitsnack. men ni förstår vad jag menar, ni som lyssnar. Och det är det att varje skola i Sverige, och jag vet inte om det är på gymnasienivå eller på varje nivå i alla fall, minst gymnasieskolor, åläggs att varje år utforma och uppdatera sin handlingsplan mot mobbing. Mm. Och så satt jag då och diskuterade det här med en pimpenett flicka. Vilka ord du kan. Ja, tack. I alla fall. Och då sa jag så här, vet du vad, jag tror inte att man kan ta bort mobbing, och jag är inte ens, om man nu ska gå riktigt på djupet, är inte ens riktigt säker på att det i alla lägen är positivt heller, för att det är också ett sätt, alltså så här, att skapa jargong och internkultur är ju också mobbing, alltså det är ju ett sätt för människor att skapa en gruppidentitet. Mm. Man kan ju kalla vad som helst mobbing, men om vi nu menar allt det här som är tråkigt och dåligt, så kan jag säga att jag tror inte att det går att få bort till 100%. Men det kan säga att om jag fick bestämma, då skulle det inte förekomma våld i svenska skolor överhuvudtaget. Och ingen skulle våga säga någonting riktigt elakt till någon. För det skulle finnas straff och konsekvenser och lärarauktoritet. Då skulle de åka på ett rejält kokstryk. Ja, därför finns det inget våld i svenska skolor. Men jag bara säger det, genom att om jag bara fick styra upp det som det borde vara. Men då säger hon att bara, så där kan man faktiskt inte resonera. Utan vi måste ju prata med varandra och komma fram till någonting. Och då är ju mitt besked att det kommer aldrig att gå. Du kommer aldrig kunna prata bort att någon är elakare än någon annan. Och att någon slår på den som är svag. Mm. Man kan försöka förminska det i så stor utsträckning som möjligt. Och förhoppningsvis så är det ett karaktärsdrag som växer bort med tiden. Men allra mest hoppas jag att den som är svag lär sig någonting och inte blir knäckt. Ja. Och därför konstaterar jag att jag kanske ska börja bygga muskler. Eller se till att plugga så mycket så jag kan ta mig härifrån och stå på egna ben. Mm. Summa summarum. Precis som den här våldsbejakerskan som du nämnde nyss. Ja. Så här, kommer fram till att nu måste alla samverka. Ja, men det betyder ingenting. Vad då samverka? Nej, precis. Vad är det? Vad då och samverka? Sen hade hon den här naiva inställningen att vi är ju de snälla, så vi kommer att behöva klara ut det här, och jag är optimist och tror nog att det vänder. För IS är så pass dumma att det kan inte fortgå. Lite den inställningen, va? Precis. Det här att brott kan ju inte löna sig. Jo, det lönar sig ju tills du åker fast. Och om folk inte åker fast, då är det världens bästa affärsidé. Man ska ju både i skolan men även myndigheternas hantering av IS-kriger och även brottslingar och allt möjligt måste ju ha en mer behavioristisk inställning, alltså belöning och bestraffning. Exakt. Enkelt, inte något så här flummigt freudianskt där, vad var det som hände i din barndom som gjorde att du blev våldtäktsman och terrorist? Mm. Finns det någonting som du måste bearbeta mer så att du inte gör om det här? Kan du gå till dig själva? Mm. Hur drömmer du om nätterna? Är det något det här väldigt flummiga, ofta pseudovetenskapliga sättet att försöka hantera brottslingar och IS-terrorister och säga att ja, men de bor i hyresrätt, det är klart de blir terrorister. Ska vi analysera och diskutera de sidor av det själv som du inte utövar någon direkt kontroll över, och hoppas att den här sidan som egentligen styr dig, som gör livet surt för alla andra, ändrar sig lite då och blir snäll istället. Ja, ja, men tänk som Pavlovs hundar helt enkelt, belöning och bestraffning alltså. Exakt, ja, men rakt av, rakt av. Så att det är bara skitsnack i vanlig ordning. Ja, och det är därför det alltid är så pass tafatt det här sättet att hantera terrordåden, att man tror att om vi bara visar tillräckligt mycket kärlek så kommer det knäcka det besinningslösa hat som IS står för. Men jag tror snarare att med tanke på att de här terrordåden inte får någon som helst konsekvens än så länge på politiken i Europa, det vill säga att vi står ju och stampar hela tiden. Ja. Det är ingen politiker som är redo att på allvar ta itu med islamisthotet och det muslimska hotet i allmänhet mot västerlandet. Nej. Då är det ju väldigt märkligt att tro att det här ska få ändrat beteende från islamisternas sida. Ja, och sen är det också så här, hur finkänsliga är de? Ja. Alltså, om du nu drar den här barnsliga analysen att de står för hat och jag står för kärlek. Kärlek besegrar alltid hat eftersom vi lägger ner alla vapen och låter dem döda oss om de vill. Men så tror vi att eftersom vi gör det så kommer de bli så glada och snälla så att de väljer att bara, jag vill också vara med i kärlekslandet Sverige. Men i alla fall, du måste ju visa en typ av kärlek som de fattar. Det de ser när du håller på att tramsa med ditt skitsnack, det är ju svaghet och sinnessjukdom. Ja. Du uppträder ju som någon som är fullständigt förvirrad i deras ögon. Mm. Och även i mina ögon kan jag också säga. Men så de uppfattar inte det här som den här snälla mamman som nu ska vi få saft och bullar. Gud vad trevligt. Mm. Nej, och svaghet och tystnad är ju undfallenhet. Ja, undfallenhet. Alltså, men de drag som är mer dominanta i Sverige, det vill säga att man ska vara lite mer lågmäld, lite tyst, resonabel, hitta kompromisser. Mm. Det är ju någonting man ser ner på i arabvärlden till exempel, i Afrika. Att hitta kompromisser betyder att du är svag. Mm. Att du lyssnar på den andra, det betyder att du är svag. Det är den dominanta som gäller. Det är det språk de förstår. Ja. Och man brukar säga inom retorikens värld att tala med bönder på bönders vis och med lärde män på latin. Mm.
och tala med islamister på islamisters vis. Ja, nej, men tala med islamister på islamisters vis. Ja. Öga för öga, tand för tand. Exakt, det är förgör det språk din fiende de förstår. Och jag är med dig, gamla testamentet. Ja, just det. Ja. Mm. Och, eller jag säger just det, men jag vet att det är själva andemeningen i många av de delar som finns och, i gamla testamentet. Och det testamentet. Där är för övrigt ett uttryck i den amerikanska politiken väldigt, väldigt ofta. Att ja, men nu har vi försökt deala med den här killen och vi får aldrig med hos honom. Mm. Han sviker alltid i sista stund. Och kan, brukar någon, ibland brukar någon, som om jag satt med själv, men då kan man se på klipp och alltså, i debatter och så att maybe it's time for some Old Testament justice. Att nu får vi nog sätta öga för öga och tand för tand. Eftersom du alltid sviker oss i sista stund så kommer vi inte ta någon hänsyn till dig i fortsättningen. Utan nu är du färdigt med att vända andra kinden till. Mm. Man testar ett tag och sen så får man ompröva. Ja. Ja. Men det är ju inte alls komplicerat det här. Och jag har sagt det några gånger i podden att ett stort misstag som nästan alla gör, det är att de tror att stora problem har svåra lösningar. Det vill säga det stora problemet här, islamister, terrordåd, att det krävs en väldigt komplexa lösningar med myndighetssamverkan och integrationsprogram och miljarder hit och dit och möjligen lite ny EU-lagstiftning och vem vet, kan man involvera islamisterna också tillsammans med nationella våldsbejakare, då kan vi lösa det. Men egentligen är det väldigt enkelt, alltså, snäll mot de snälla, dum mot de dumma. Ja. Så enkelt är det ju. Don't treat bad guys like good guys. Nej, precis va. Och sen säger folk, ja men det där är en väldigt enkel lösning på ett svårt problem. Ja. Kanon. Ja. Då vet vi precis vad vi ska göra. Helt rätt och riktigt. Newt Gingrich sa ju det en gång, nu inser jag att det blir många referenser till amerikansk politik. Han sa att om man ska vinna ett val, då måste man ha ett budskap som är så enkelt och tydligt så att alla förstår det direkt, såväl dina belackare som dina fans. Och när 60% av befolkningen, som är mer eller mindre, sa han, dumma i huvudet, är färdiga med att vara förvirrade, så har de fortfarande inte glömt vad det var det handlade om från början. Kort sagt så här, make America great again. Ja. Det är väldigt enkelt. Ja, vi ska ha en mur. Okej, okay, liksom, jag kan inte förstå det. Det går inte att röra till mur, ja eller nej. Och det är samma sak här. Keep it simple. Mm. Stupid. Exakt. Kissprincipen. Mm. Så det, vi får se här om vi hinner en sända det här avsnittet innan det har skett fler terrordåd. Ja. Stockholm är säkert, slår de till snart igen, kan jag tänka mig. Men en annan sak som har tonat upp sig är ju afghanernas ockupation av Medborgarplatsen. Ja. Jag var där i den här demon på lördagen. Du var en av få medborgare på Medborgarplatsen. Precis. Utlänningar och möter medborgare på Medborgarplatsen. Men det kändes inte som att det var medborgarnas plats, utan det var snarare de papperslösas plats. Ja. Papperslöshetsplatsen. Icke-medborgarplatsen. Ja, exakt. Mm. Men jag ska också hälsa till alla snälla som kom fram och hälsa och tyckte grodan var bra. Det var jättekul. Det händer inte mig så ofta, för att det är sällan man sammanstrålar med en så stor grupp människor där folk kan tänkas lyssna på grodan. Så det var superkul. Jag tycker alltid när jag pratar med dig att det har kommit fram folk på alla möjliga och omöjliga ställen och sagt att de lyssnar på grodan. Jo, det händer ibland, men nu var det kanske 15 pers på en gång. Och då, det är mer än vad som brukar hända. Okej, okay, så du fick hålla lite av en mini-presskonferens? Nej, så var det inte heller. Men det var väldigt roligt och trevligt. Och det var kul att få put names and faces on people. Just det. Kul, men då hälsar jag också till dem. Ja, och beklagar att jag inte kunde vara där. Även av dig. Ja. Men jag läste lite, jag såg förut att Alex Schulman var ju väldigt upprörd och uppriven. Förvåningen uteblir, ja. Men han var upprörd över att det hade kommit, jag tror han uttryckte som att det här är inga skinnskallar, utan det här är ganska vanliga Svensson som har kommit hit och sprider sig sitt hat. Mm, jaha, jag trodde du menade afghanerna var vanliga Svenssons. Ja, nej, men alltså, det här är vanliga Abdullahs vi pratar om. Ja, visst. Nej, men det är ju alltså Alex Schulman. Finns det någon som står ut med den killen fortfarande? Men i alla fall, tror inte ens han stod ut med sig själv. Det var ju någon moderatpolitiker egentligen som var väldigt upprörd över att han verkar vara på randen till sammanbrott, psykiskt sammanbrott nästan hela tiden. Ja, men hela hans karriär går väl ut på att han är i ett ständigt sammanbrott. Ja. Han bloggar ju och pratar ju bara om sina känslomässiga liksom utbrott hela tiden. Ja. Och det är alltid dålig barndom och dålig framtid och dålig nutid och jag är arg på alla och älskar mig och håller på. Men det är business för honom. En moderatpolitiker tyckte i alla fall att nu är det dags att börja lagstifta om vem som får använda den svenska flaggan och när och var och hur. Ja, det för att det var väldigt obehagligt att det fanns en massa medborgare som använde den som en symbol för att visa att andra inte var medborgare, som dessutom kom från en annan världsdel och hade ockuperat en del av Stockholms innerstad. Och då undrar man, när om inte då ska man använda den svenska flaggan?
fair trade, vänster, feminist. Jag är allt du vill ha. Du säger jag är en mans chauvinist. Aj, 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 halvbra. Inte jag, bara du. Snälla baby stanna, jag kan bli någon annan. För du vet, en som jag. Ger upp allt för dig. No matter if you're han, hon eller jag, jag ser bara dig. Inte jag, bara du. Vi kan stanna hemma, kritar dig en femma. Blir vegan, som du sa. Medveten som fan. Jag vill att du kommer, kommer. Jag tycker faktiskt selfien är ett politiskt ställningstagande. Nej, men jag skulle lätt kunna ta manligt p-piller. Jag tänder ju bara på personligheter. Är det omf eller portabello på början? Inte jag, bara du. Snälla baby stanna, jag kan bli någon annan. För du vet, en som jag. Hade de här illegala afghanerna stått med svenska flaggan, hade ju politikerna... Många av dem gjorde. Gjorde de det? Ja. Afghanerna? Ja, men för det var ju så att alla som skulle vara mot afghanerna då, för att uttrycka lite övertydligt, de skulle ju ha med sig en svensk flagga helst. Ja. Och det hade de andra tagit fasta på, så de ska inte få ta vår fana. Så de hade printat ut pappers, A4-papper och dylikt, som var vita med röda hjärtan på, och så fanns det en massa flaggor även på deras sida. Ja, så att, ta inte våra symboler. Nej, men det är ju ni som gillar den här låten, skriv kuken på svenska flaggan. Ja. Så att ni gillar ju inte ens flaggan. Carl Johan De Geer, eller? Ja, något sånt. Skända flaggan var onationell. Ja. Svik fosterlandet. Exakt. Ja. 1968 någon gång kom det. Ja. Värsta PK-vågen. Men, eller inte det värsta, men början på starten av PKs. Moraset. Ja. Men det där är ju märkligt, för att illegala invandrare, brottslingar, de har ju fått avslag allihopa och vägrar lämna Sverige. Mm. Att de står med svenska flaggan, då applåderar man i högan sky och blir frenetiskt lycklig då, över att de tar svenska flaggan, men att de egna medborgarna tar sig rätten att ta flaggan och nyttja sin grundlagsskyddade mötesfrihet. Mm. Det är då mycket kontroversiellt. Ja, jag kan också säga att jag träffade faktiskt, det här är en rolig anekdot, ibland så tillbringar jag min vardag med att hjälpa en kamrat med att sälja seglarskor. Mm-hmm. Och så var det för några veckor sedan. Och så skulle jag gå iväg och köpa lunch, och så gick jag in på ett thai-ställe för att köpa lunch, och så visste jag inte vad jag skulle ha, så jag säger till de som har thai-stället att jag tar vad som helst som ni rekommenderar. Och de är så snälla så att de frågar ändå vad man vill ha 7-8 gånger till, och så klarar man, bestäm du bara. Liksom. Och till slut så går det ju in då liksom att okej, jag ska fatta ett eget beslut här. Mm. Och så när jag vänder mig om för att sätta mig och vänta, så säger en kille, sätt dig här så kan vi snacka lite. Ja. Och ja, så gör vi det, och sen måste jag springa därifrån. Men några dagar senare så kommer han förbi mig där jag säljer seglarskor med lunch åt mig, spontant. Aha. I en Ferrari. Och så här, börjar snacka om hur bra grodan är. Okay. För då har han lyssnat några avsnitt. Just det, var det han som hade...
bett dig sätta dig och sen helt enkelt bara, nej, förrädaren Reinfeldt. Ja. Fan. Och han visste inte ens om att du var invandringskritiker. Nej, han visste ingenting. Han trodde att du var en vanlig svensk. Han hade direkt börjat... Exakt. Prata om hur förjävligt det var. Ja, det är ju intressant. Det där är ju verkligen ett tecken på den svenska revolutionen som har skett i tysthet. Mm. Det vore ju väldigt osannolikt för 5 år sedan bara. Så kanske till och med 3 år sedan. Precis. Idag är det PK nästan. Ja, och det var ju någonting jag inte kunde föreställa mig när jag drog igång det här. Att någon skulle komma... dyka upp, bjuda på lunch och erbjuda en skjuts i Ferrari. Jaha, gjorde du det då? Ja, men vi åkte runt i 10 minuter. Ja. Jäkligt coolt faktiskt. Okej, okay, vad kul. Ja. Han lyssnar nog på det här då. Ja, garanterat. Mm. Garanterat. Så, jag undrar ju alltid... Det händer roliga saker. Och därför vill jag också uppmana alla att engagera sig och göra någonting. Därför att man vet aldrig vad som händer. Men ödet har liksom en förmåga att ställa saker och ting till rätta och jämna ut ojämlikheter över tid. Ja, men också det här att prata med människor, ta kontakt med alla. Visa att ni finns. På väg hit så tog vi kontakt med en finne på gatan och började prata lite med honom. Mm. Och han var ju mycket, mycket orolig och kritisk till situationen i Sverige och var ju genuint orolig över att Sverige är en säkerhetsrisk för Finland. Ja. Alltså, it's a big problem. Ja. Och muslimerna och afrikanerna väller in och så vidare. Mm. Så att, alltså, de där med, nu det är Finland, de flesta har ju lite mer politiskt inkorrekta åsikter här. Det är ju väldigt fritt att säga det mesta. Men det där finns ju även i Sverige, va? Mm. Bara att det syns inte lika mycket. Men om du går fram till människor så kommer du märka att var och varannan person idag talar helt öppet så, när de väl får chansen, när de får prata med någon. Mm. Men jag tycker ju alltid att det är så fascinerande. Du blir tillkallad av den här personen och ni sätter er och börjar prata och han börjar direkt säga att Reinfeldt är alltså landsförrädare. Inom en minut så konstaterade han att Reinfeldt var en landsförrädare och jag kunde ju bara tacka och bocka, höll jag på att säga. Ja. Nej, men alltså, det var ju äntligen. Ja. Men jag undrar ju alltid, vad händer när de tillkallar någon person som är PK? Ja. Random miljöpartist. Och sen efter en minut bara landsförrädaren Reinfeldt. Jag kan berätta, jag satt på Sofia hemmet och jag skulle dit på återbesök efter att ha opererat min fot. Och så satt en tjej där som jag började prata med då, för vi fick vänta ett tag. Hon hade också opererat sin fot. Och efter att ha pratat lite om det så pratade vi om att hon förklarade att stockholmare var så himla dryga jämfört med alla från Malmö, där hon själv var ifrån. Tänkte jag, det var ju trevligt. Tack. Och sen så sa jag, men Malmö, för jag blev lite så här trött på henne efter ett tag, så sa jag, men Malmö är ju kört. Mm. Det är bara att glömma. Hon bara, alltså jag förstår inte vad man folk pratar om. Vad har man varit då? Jag bara, i Malmö. Och då inser jag att nu kanske jag börjar bekräfta hennes vanföreställning om att alla stockholmare är dryga. Ja, men så förklarar hon för mig att Malmö är Sveriges bästa stad. Alla är trevliga, allting är lyckat. Och till och med när jag säger en så enkel sak som att jo, men alltså, staden går ju back vartenda år. Mm. Det går inte in. Det är inte sant. Nej, just det. Överhuvudtaget. Och det slutar ju då med att vi landar i den här diskussionen, invandringen är superlönsam eller invandringen är allt annat än lönsam. Varpå hon uppmanar mig att kolla upp fakta, som man får höra ibland. Hon vet dock inte vilken fakta du ska kolla upp. Och då säger jag, har du något särskilt ställe man ska kolla på? Och hon bara, Google. Jag var lite förtörnad och kände att jag hade svikit mig själv efteråt. För man försöker ändå vara någorlunda trevlig istället för att bara förklara att du är en idiot. Ja. Och då känner jag att hon går ju härifrån nu och tycker att hon har vunnit diskussionen och att jag är en idiot. Ja. För att hon har ju inte hållit igen överhuvudtaget. Men jag har ju verkligen hållit igen. Ja, just det. Tänk om du skulle säga, kolla upp lite fakta om vadå? Google. Ja. Ja, det är fullständigt oseriöst, menar jag. Ja, men precis. Du kan inte nämna en enda rapport, du kan inte nämna en enda forskare som kan belägga att invandringen till Malmö varit positiv. Och det handlar inte bara om ekonomiska aspekter, men det ena ger ju ofta det andra. Ja. Du har ju den våldsamma kriminalitet som du ser i Malmö. Mm. Kanske förmodligen värst i Sverige då. Det är ju kanske inte då skånska bönder som har blivit arga, utan det är inte godsägarkriminaliteten som gör att Malmö står i brand. Skojfriska skåningar som har fått några järn för mycket, va? Ja, det är de som sätter eld på bilar och skjuter hejvilt. Ja. Mm. Nej, men det är det som händer, att antingen så blir det ju en match direkt, eller så går man ju bara förbi varandra. För till slut så säger hon till mig med en halvöverlägsen mellanstadiefröken attityd, bara, jag tror inte vi kommer så mycket längre i den här diskussionen. Typ, så här. Nej, vi har inte kommit någonstans. Nej. Du har helt fel. Nej, precis, du var ju faktaresistent i din egen förljugna självbild redan från sekund ett. Så hur fan skulle vi kunna komma någonstans? Men jag måste bara säga det. Det är ju så sjukt att du kan ta upp
en så konkret sak som alla vet om, att Malmö, var 50 krona i Malmö kommer från staten. Kommunen skulle gå i konkurs om de inte hade det här. Och då tror man att det där är någon slags högerextrem propaganda. Ja. Jag har inte märkt några statliga pengar. Nej, vadå, du ser dem ju inte med egna ögon, men jag har inte märkt av det där. Men hon går ett rättmätigt straff till mötes, dels för att jag har rätt och hon har fel, men också för att jag hade även lyckats i början få reda på vad hon skulle göra när hon var inte längre var konvalescent. Och då skulle hon bli VVS-ingenjör. Och det innebär då tydligen att man inte jobbar som VVS-are, utan man leder projekt i samband med husbyggen och sånt där. Och så, aha, ja, det kan ju inte vara många tjejer, sa jag, som är det. Och hon bara, nej, jag tror på att bryta normer. Jag tror det är väldigt viktigt. Så här. Och då, redan där förstod man vart det var på väg. Men då tänkte jag, bryta normer i byggbranschen. Ja. Det är nog verkligen vad Betongbörje är sugen på. Alltså, ja. Du kommer precis verkligen få jobba i uppförsbacke. Liksom. För det handlar mest om att ha bergsprängare med CC Top och maxvolym, beställa hempizza och sen dra några ledningar och snacka skit om invandrare. Och sen naturligtvis ska du ha lite lättklädda brudar på affischer också. Ja, exakt. Exakt. Cement upp till armbågen. Och liksom. Ja. Så men, lycka till. Ja, och vad, lycka till. Jag menar, 75% av dem måste rösta på Sverigedemokraterna. Ja. Men det där är också intressant att ja, även en 10 000 mila resa börjar ju med ett fotsteg, som ett kinesiskt ordspråk lyder, och även det får hon ju påbörja då. Men förmodligen kommer hon ju kämpa hela sitt liv och bara bli mer och mer desillusionerad över att hon inte kan styra de här bångstyriga så kallade konservativa gubbarna. Dels det, och sen är det också så här, ja, bryta normer, det är ju en så infantil utgångspunkt på alla sätt och vis, men det är också så här, okej, har du satt dig ner och gjort en analys som har landat i att svensk byggindustri är väldigt ineffektiv, och det vore oerhört uppfriskande och bra om det kom in fler kvinnor. Det kanske man skulle kunna göra ett sånt case, alltså någorlunda underbyggt, väl underbyggt. Men hon har bara kommit på att liksom, nej, men det är en massa män där, det måste in en massa kvinnor där och bryta alla normer. Och det är bara så här, okej, men vi kanske, det kanske, de kanske är duktiga, det kanske är bra som det är. Jo, men vi kanske inte har gett världens sämsta elektriker i Sverige. Nej, precis. Om man säger så här, jag kan komma på ganska många fler yrkesgrupper som är betydligt mindre omtyckta än byggarbetare och VVS-tekniker och andra. Men till exempel politiker, journalister, står ju betydligt lägre i kurs, om man säger så. Ja, det är vad man skulle säga. Jag tror att det är väldigt viktigt att den svenska skolan rekryterar en massa svenska medelålders män från näringslivet som är vana vid att vara verkställande direktörer, för det är viktigt att byta normer nu. Ja. Det skulle vara väldigt obehagligt och otryggt, tror jag de skulle säga. Medan jag skulle tänka, gud vad bra med någon som kan dela ut några utskällningar. Bryt feministnormen. Ja, exakt. Och även bryt normen på myndigheter. Det sitter för mycket socialtanter som bara pratar och som har en vänstervriden agenda och som använder det för sin egen lekstuga. Där ska vi få in lite gammelmoderata militärer som fick sparken i de stora regimentsnedläggningarna 1994-1995. De kommer in där. Men sen också det här att du har den här dogmatiska inställningen att du måste få in fler kvinnor i den här branschen utan att egentligen kunna peka på varför. Varför ska fler kvinnor kvoteras in i bolagsstyrelser? För i bolagsstyrelser så är det väldigt viktigt att du får in kvinnliga perspektiv. Däremot som sotare så är det inte viktigt att du får in kvinnliga perspektiv. Det är inte en viktig fråga att män är överrepresenterade i självmordsstatistiken och så vidare. Nej. Vi har för få kvinnliga alkisar på parkbänkar. Bryt normen. Sup ner dig. Men jag måste ta upp det med den här afghanfrågan, alltså. Många saker jag vill ställa frågor till dig och hoppas få svar. Jimmy Åkesson, jag tror inte han har kommenterat det här överhuvudtaget. Nej. Möjligen har han gjort det någonstans, men jag har inte sett det. Nej. Och jag vill inte behöva, man ska leta, inte behöva leta i en djungel efter, nej, för att veta att han har uttalat sig. Jag tror knappt han har gjort det. Men det är också så här, politikerna är ju på semester. Det är möjligt att han nästan helt och hållet har missat det, att han fullständigt året ointresserad. Året om är de på semester. Ja, jo, men ännu mer på semester nu när det är sommar, för riksdagen är ju stängd. Och jag undrar, hur fan är det möjligt att den påstådda oppositionsledaren, den nationella oppositionsledaren i Sverige, inte har kommenterat det faktum att en central plats i Stockholm är ockuperad av, jag läste att det var upp mot 1000 afghaner. Det är inte bara en liten handfull afghaner. Nej. 1000 afghaner som har fått demonstrationstillstånd i en månad. Ja, för vad då? Ja. Ni kan få ni kan få demonstrationstillstånd egentligen inte alls faktiskt, men i en timme. Men egentligen inte alls. Ja, men egentligen inte alls. Varför då? Alltså, jag kan inte, de är inte ens medborgare. Polisbevakning dygnet runt.
Alltså, är man inte medborgare, då har man inga rättigheter överhuvudtaget. Nej, anser jag. Exakt. Du ska vara tacksam över att du får andas utan att behöva bli fakturerad. Ja. Ja, men point. Nej, men visst är det så. Jag menar, om jag inte är medborgare i ett annat land, då kan inte jag ställa några krav, anser jag. Nej, exakt. Jag har inga rättigheter som icke-medborgare. Alltså, de delar ju ut svenska medborgarskap som man delar ut lösnummer av metro i tunnelbanan. Ja. Det var ju världens mest värdefulla medborgarskap på 60-talet. Ja. Och nu har vi bara medborgarplatsen kvar, och den består i huvudsak av en ockupation av utlänningar. Ja, precis. Och jag tycker det är jäkligt märkligt att en sån här stor fråga, för det är faktiskt jävligt allvarligt. Det handlar inte bara om att plocka politiska poänger, det kan man visserligen också göra då. Mm. Alltså, det är bra för Sverigedemokraterna rent opinionsmässigt att synas i en sån här självklar fråga. Men också det faktum att det är allvarligt. Här har vi ett torg som ockuperas av 1000 afghaner. Det är ju en säkerhetsrisk. Och det urgröper ju också hela asyllagstiftningen i Sverige, när man visar att de här människorna som har sökt asyl 3 gånger ofta, fått nej varenda gång, vägrar lämna landet. Och sen står polisen och skyddar dem. Mm. Polisen ska ju genomföra en inre utlänningskontroll. Här vet man ju om att det finns illegala invandrare. Och så, Anders Ygeman då, som sa att 80 000 ska utvisas. Mm. Men här vet vi, här står i alla fall 1000 av dem. Mm. Och de blir inte ens utvisade. Exakt. Exakt. Sen ska man säga att only in Sweden tillåts 9-åriga tjejer spela en handbollsmatch mitt emellan de här demonstrationerna. Mm, jag hörde det. På medborgarplatsen. Det var helt sinnessjukt. Då tänkte man verkligen, vad tänker de? Alltså, eller det här måste ju kännas normalt nästan, ja. För Sverige är ju ett sinnessjukt. Och sen sitter folk på uteserveringar och är fullständigt ointresserade av det där. Det är ju märkligt. Alltså. Men det är det ena. Men så slog det mig, apropå det här med Jimmy Åkesson. Alltså, tänk om Jimmy Åkesson hade sagt, jag kommer att gå dit och demonstrera på lördag. Då hade det kommit 15 000 pers. Ja, det var det jag tänkte också. Och det hade blivit folkstorm. Ja. Varför går han inte dit och säger att jag ska dit och jag ska prata med polisen om varför man inte gör någonting. Mm. Jag vill förhöra mig om läget. Mm. Är det polisernas egen vilja, eller har de fått direktiv från kulturmarxister på högre ort att inte göra någonting? Det fick de. För vi var några som hörde oss för. Okay. Så det finns inte en politisk vilja att avhysa dem. Mm. Det var vad poliserna sa alltså. Ja. Och det har även varit min ledande hypotes. Ja. Så är det ofta. För poliserna, de jag har träffat genom åren, det är ganska många. Inte för att jag har varit klämmerättvisan. Precis, utan snarare för att det drog till sig lite polisresurser emellanåt. Du vill klämma åt andra med rättvisan. Nej, men andra vill klämma åt mig som är styrordförande. Så att vi hade ju torgmöten, alltså att man har ju träffat säkert hundratals poliser genom åren. Uh-huh. De är ganska frispråkiga när man lär känna dem. Och de är ju redo att, jag tror de flesta av dem röstar på Sverigedemokraterna faktiskt. Skulle faktiskt tippa på att 40-50% av alla poliser röstar på Sverigedemokraterna. Mm. Sen finns det ju en del som har blivit inkvoterade också. Mm. Men än så länge finns det kvar ganska många vettiga poliser. Men de styrs naturligtvis av PK-direktiv från högre ort. Men det där är ju, i Mokson skulle ju faktiskt kunna sätta igång en rätt ordentlig debatt genom att säga att jag kommer att komma dit. Och jag är inte nöjd för jag har fått svar av poliserna. Exakt. Och polischeferna varför man inte gör någonting. Exakt. Mm. Ja, nej, men jag tror 15 000 personer skulle kommit dit. Ja, och då, som är för. Ja, hur många hade kommit som var mot? Ja. Alltså det hade blivit... Ja. De hade fått ställa in... Så här, det som förmodligen hade rätt, att det blivit så ett jäkla säkerhetspådrag. Som att vi kommer inte klara av det här. Ja. Och då hade de fått avhysa afghanerna rakt av istället. Bara, det här kommer inte funka. Ja. Sorry, vi drar in alltihop. Den här medborgarplatsen, den gäller numera bara för medborgare. Ja. Det var kul så länge det var. Och Fridolin var ju där också, såg jag. Ja. Och sen Rosanna Dinamarca satt ju där. Ja. Också lite kul. Jag tyckte det var lite festligt att Katarina Janouch, eller vad hon heter, twittrade att den här trappan verkar mer framgångsrik än Tinder för henne. Mm. Och det där, nu tycker jag att Katarina Janouch är lite mesig, för hon tog ju bort den där tweeten. Mm. När du har tweetat, ja, men stå för det. Det var ju ett skämt. Ja, exakt. Det var ett skämt. Ta ett skämt. Ja. Du klagar på att skämten misstolkas av PK-maffian i Sverige. Mm. Vilket du vet att de kommer göra. Mm. Men om du själv tar bort skämtet, då ger de rätt. Ja, ja, du framstår ju som skyldig plötsligt. Mm. Så att det är ju lika bra att, ja, men det är ett skämt, jag skrattar vidare åt det. Nu såg jag att hon även kommer förlora sin rådgivarroll, eller vad det var hon hade för Viking Line. Det är också ett jävla skit. Viking Line, skulle de överhuvudtaget bry sig om
att vara ett PK-företag. Viking Line har ju förmodligen de flesta resenärer där. Det är ju hedliga Svensson som är vad man skulle kalla för, ja, inte PK i alla fall. Nej, och framförallt, det är inte så att någon bara, oj, det sitter någon som är en rådgivare åt er som tycker att det är för många afghaner på medborgarplatsen. Nej, men då åker jag inte med Viking Line. Kommer liksom inte hända. Det är väl själva kärnresenärerna då, ja, som exakt. Är ganska icke-PK, som vill ta en kryssning och supa lite och snacka. Jag menar, det är inte så att, om du vill hitta PK-sammanhang så skulle du nog inte leta på en Finlandsfärja i alla fall. Nej. Men naturligtvis, så det är ju ett tragiskt exempel på hur ett företag som överhuvudtaget inte har med det här att göra, en politisk debatt, känner sig manad att sparka Katarina Janouch för att det strider mot Viking Lines värdegrund. Jag har aldrig hört talas om att Viking Line har någon speciell värdegrund tidigare. Nej, precis. Så länge det flyter. Ja. Nej, men det är det här samhällsansvaret, ja. Och det är det här slingmanskitsnacket. Ja, men då bestämmer sig Viking Line för att gå till botten med det här. Ja, men det är det här slingmanskitsnacket. Du har skämt, Erik. Ja, jag vet. Jag vet. Och de går förmodligen till botten med det här i destruktiv bemärkelse. Kan de sjunka lägre? Bedum-dum-dish. Men det är det här slingmanskitsnacket. Blir vi hela havet stormar när de drog det här skämtet? Ja, precis. De har ingen vind i sina segel. I alla fall, det är det här slingmanskitsnacket om att det finns inte företag som vill gå med vinst längre, utan vi har aktörer som vill bidra till ett bättre samhälle över att. Det är bara skit. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt skitsnack i det avsnittet, men det är verkligen bara skitsnack. I made my case. Ja, du kan ju säga till någon av professorerna vi stöter på här i korridoren. Du, bara så du vet, i Sverige har vi kommit på att inga företag vill gå med vinst. Däremot vill alla företag spela en roll i samhället. Jag ska också säga att jag tycker det är så kul att ni här på det här universitetet, ni jobbar inte med utbildning, utan ni vill ju bara bidra till en bättre värld. Ja. Och aktieägarna, de vill inte ha någon vinst längre, utan däremot vill de se att ni har värdegrunder. De vill bara sprida ägandet. Man. Kan vi bli fler som delar på mer? Woohoo! Var det inte någon som sa det i en debatt? Sen var det någon som sa, var det Alexander Bard bara, det är ju skitsnack. Ja, nu sa du också skitsnack, men ja, jag exakt. Sa väl det. Ja, ja. Nej, men han kallar ju Almedalen för kommunikationsbolagens diktatur eller någonting. Ja, just det. Att det bara är lobbyister och allt möjligt där, och då tyckte Schlingman att alla var seriösa samhällsaktörer som bidrog till mer att se Almedalen ungefär. Ja, precis. Men det är en aspekt med afghanerna och vad tror vi då, hur länge kommer de vara kvar? Tills någon avhyser dem. Ja, det var ju ett ganska uppenbart svar. Men jag vet inte alltså hela den här PK-maffian, jag menar, om ett år då kommer det inte vara roligt längre att demonstrera för afghaners rätt. Du, jag tror vi nöjer oss där. Vi har ju många fler avsnitt att spela in, andra ämnen att avhandla, avhyvla. Yes, ja. Så att vi hörs väldigt snart igen, och du och jag påbörjar en ny inspelning om cirka 5 minuter. Det gör vi. Oj, boys. Precis, och en massa förvirrade andra människor med cis-bakgrund som hatar Sverigedemokrater. Ja. De bryr sig ju inte dugg om afghaners rättigheter i Sverige, det kan jag ju säga. Det är inte därför man går med i FI. Eller V. Nej, det har inte med deras rättigheter att göra, utan det är ju någon sorts hängiven antifascism. Ja, just det. Så att afghaner är ett verktyg här. Ja, de är ju bara ett instrument. Ja, just det. Mm. Okej. Okay. Ja, men jag tror vi nöjer oss där med den analysen, och har du något annat att tillägga? Klart slut. We used to have it all, but now's our curtain call. So hold for the applause. Oh, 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 oh. And wave out to the crowd and take our final bow. Oh, it's our time to go, but at least we stole the show. At least we stole the show. We stole the show. At least we stole the show. At least we stole the show.